Välkomna till Eskilstuna Uniteds nya samlingsrum på Tunavallen, som hade premiär när vi hade landslaget här i söndags, Sverige-Schweiz. Då vi hade både media och landslagets sponsorer här. Det här rummet, idén till det här rummet väcktes under hösten 2014 för att vi behöver ha ett rum för våra VIP-sponsorer och kunna göra lite mer event på arenan då det saknades den här typen av rum. Det finns ett rum nere på under läktaren, men där får vi inte ha folk nu när vi måste ha badgar och annat som funktionärer som springer. Då växte den här idén, och eftersom vi försökte få med oss kommunen, men kommunen hade inga pengar i budget, vilket vi givetvis respekterar. Då frågade vi om vi kunde få göra det själva. Och då sa kommunen att efter lite tänkande så sa de okej. Och då började vi kolla, och tanken var ju från början att ha ett litet VIP- och samlingsrum för sommarbruk. Men till slut så har det växt och är idag ett fullständigt konferensrum som kan ta emot 50 sittande och 50 stående. Och tanken i första hand är ju att ha det för våra VIP-sponsorer vid matcher. Men på sikt även ska vi kunna hyra ut för konferenser och lite annat. Och vi har lite sådana uppbokade redan nu då. Rummet har kommit till mycket tack vare, som jag sa tidigare, av våra sponsorer. Och där har vi ju drygt 20 sponsorer som har ställt upp på olika sätt och vis. Med från små belopp till jättestora belopp. Och framförallt så har vi haft våra projektledare som har varit spindeln i nätet, och Putte från Jonsson och så. Men jag har också många andra stora som har varit med, utan att nämna vid namn. Men några stycken som är väldigt, väldigt stora, så har det varit Tuna Entreprenad, Kurt Görans El med flera, med flera, med flera och alla. Det här betyder ju väldigt, väldigt mycket för oss att vi kan ha det här rummet nu. I matcherna så kan vi ha mat och event för våra livssponsorer på nära arena. Man kan till och med sitta här och titta på matchen om det skulle vara dåligt väder ute och så vidare.